Jenny och Sindre Sjölås, grattis till det här. Tusen tack för det. Hur var resans gång under loppet? Det var ganska enkelt. Vi tar några pauser inemellan. Hur menar du då, lite pauser? Ja, jag väntade lite på de andra in på upploppet så tog jag lite paus. Ja, och sen så drog du iväg. Så drog jag iväg, så det blev väldigt enkelt. Hur ser det ut för övrigt så där med hästar? Nej, jag börjar hjälpa på. Det blir bättre och bättre hästar. Grattis igen. Tack för det. Ska vi prata lite? Är det du som både äger och tränar? Nej, bara hoppas det idag. Ja, det är inte bara det. Grattis får vi säga till dig i alla fall. Tusen tack. Det var en fin häst ni har. Mm, väldigt. Då ska du få gå och ta emot den så ni kommer tillbaka till stallet här. Men ni kommer att få applåder här och upploppet ner.